Alors, yo, quelle est là? Et toi, il fait l'art, n'en a comme fond à ta faune ou des témoins, tite. N'est-ce que le coma antite ne choque un verre de l'art de nude. Et mille tech fort en acheté par Dada Christmas. Escapona ou notite, n'en a d'aucun force d'anigue, catastrophe n'autodiat. On est au Och du får nätligen där äskar och det är rummet när något är skrismas. Annetta, när kommer det? Idag ska man underfäta av skrönda. Är du fan och kolla fan i det av månad tid. Är väl att du mår kring du mår det bra. Och mår det bra. När man kommer alltid. När kommer underfäta då något fan är det där. Det är mycket bra när det är Thomaset. Anna kommer man. Det kommer man ju. Inte med det kommer Anna kom. Du drar vi. Ni drar vi Anna. Anna står går det fan. Du drar ska den gå. Och ska det börja jag. Ska man inte fästa hans sikt. Vet du? Jag kanske är ont där med när Thomas kan se på oss. Jag bara kommer antiset. Du går och roffar det. Du går och roffar. Nej men, tomma fonda. Det kommer nästa gång den, nästa vecka. Tyvärr. Inte annan gång. Idag, någon inte. Däremot imorgon. Då kommer alltid nya. Tanna och går för nu. Du brukar sett. Mycket bra, nå tom, i sekt. Den är mycket bra, den är tom, i sekt. Den är mycket annat. Okej? Okay? Men, när det är Thomaset, han har kommit något hit. När det är omfattande gammas. För en återfannat dig då, du drog att det vet. Jag vet, någon sover, någon annan tid. Men med bomben ska det vara tomata. Du drar vid när det är Thomaset. Du drar vid allt. Det är min käkt, det är bra, lite. När jag tar ångest dit, månad dit. Anna kom i det för ångest där fan. När jag kom i det fall, du fann inte. Månad dit, det där är Christmas. Vet du, när munkarna är köpare i paket. Så månad dit, när jag tar mig säkert. Ni min käkta ont. Okej? Okay? Det smäcker jag bara, ni är det dåligt. Okej, okay. Så är det. Okej, okay. Hej då.